Hej! Hej! Det var ett tjusigt armband. Nej, förlåt, halsband. Jag blev gammal. Tack så mycket. Ja. Vad heter du? Malin Eriksson. Varsågod, Malin. It's not fair. I'm talking to you upstairs. Are you there? Oh, you know I care. So please don't tell me that this is an empty prayer. Oh no, 'cause all she has and all she's lost, I wish she could remember. I watch her fade and slip away. It's hurting more than ever. I miss her. Even though she's still here, you need to listen and don't let her disappear. I give her my forever. If it's meant for a day, she could really be okay, 'cause I miss her. Even though she's still here. Hur tycker du att det där gick, Malin? Hur tycker du att det gick? Ja, sådär, lite halvskakigt. Jag säger nej. Jag kan mer, jag lovar. Mm. Ja, men då var det jag sett idag, så känner jag mer att du är på rätt plats. Du ska hjälpa andra att komma fram, och det är ett skitkul arbete. Så idag får jag säga nej med det sätt. Du behöver inte, du kan både lära ut och fortsätta med din egen röst, tycker jag. Men det blir nej idag från mig. Okej. Tack så mycket.